Det du gör och det du är i vardagen, det speglar din ridning. Så att det är bra att vara väldigt medveten i sin vardag. Och det man gör många gånger i sin vardag, det borde ju rimligtvis påverka mer än det du aldrig gör. Och någonting som i alla fall jag gör väldigt ofta, det är att resa mig upp från en stol. Och det kan ju bara vara så här, inget enkelt eller inget konstigt med det. Men om man då börjar bli extremt medveten om sin midja, när man reser sig, vi börjar med midjan, kan man liksom sätta en finger på liksom något höftben som ligger här och en på revbenens nedre del. Så försöker ni få dem att vara liksom så rakt ovanför varandra som möjligt, så att det inte är liksom förskjutet ditåt, utan i så fall får du rätta till det lite så. Och sen att du då ska behålla det här när du reser dig upp och när du sätter dig ner. Och du ska också, när man ska programmera in nya rörelser i sitt medvetande, så ska man göra det så långsamt som möjligt. Och det är också jobbigare för musklerna, alltså tränar du dem mer. Så att du reser dig upp jättelångsamt så här. Och du sätter dig ner ännu långsammare. Det är liksom så här, sett framifrån. Sett från sidan då, vad kan vi göra då? Då kan vi tänka på en annan sak. Man snackar ju ridning om bålstabilitet. Okej, det är vi medvetna om. Och det innebär ju att man trots att kroppens ändar, ben, händer och huvud, gör olika saker, så ska liksom bålen inte förändras speciellt mycket. Det är bålstabilitet. Och då är det ju så här att många av oss, om man slappnar av helt så här, så blir man ju liksom så här. Så är mångas vår naturliga hållning. Och då vill många inte vara så, för det är fel. Så då gör man istället så här, och rättar upp sig. Och just det jag gjorde nu, det är det obehagligaste du gör för en hästrygg, för att du lägger all vikten på dina sittben, och ingen häst gillar ju att hålla sittben i ryggen. För problemet kvarstår att om man är så här, så har man ju för korta magmuskler och för slapp rygg. Om jag drar ut det här, så är det bara som att jag drar ett gummiband till dess yttersta läge. Det vill säga, du kan inte slappna av i denna positionen, utan det blir en spänning. Det vill man inte ha, utan man vill kunna vara sig själv på hästryggen. För att då slipper du tänka på det. För ridning, det svåraste med ridning är att det räcker inte bara att göra saker med händerna och armarna och benen och allt. Utan du måste kunna göra det så att, utan att behöva tänka på din kropp. Och det kräver väldigt mycket träning för att göra det. Och då så kan vi ju först pröva så här, sätt fotsulorna helt platt i golvet. Och kolla ner så att bägge tårna pekar rakt fram, för det är önskvärt i ridning. Att de är lika långt fram. När du sitter så ser du till att knäna är lika långt fram, så att det ett är liksom längre bak än det andra, för då har du en roterad höft. Det måste vi förstå, att en roterad höft påverkar ju benen liksom. Så att allt är likadant. Och så försöker du att, försök inte anstränga dig att vara så här eller så här, utan vara som du är så här. Och så försöker vi att resa oss upp så sakta som möjligt utan att förändra bålen. Utan att den får vara som den är. Och då blir det ju att man lutar sig lite mer framåt. Och detta är ju ett sätt att öva sin lättridning. Tyvärr så lär man ju sig på många ridskolor och andra att man ska sitta så här rakt upp i ryggen när man rider lätt. Det är därför ni får problem med ostadig form, för hästar uppskattar inte detta. Utan det är bättre i början, innan man har helt kontroll på sin bål, att du letar så här, var är det lättast för mig att gå upp, och det här för mig. Och samma med ner. Och om någonting är lätt, du behöver inte anstränga dig, då får du mindre spänningar i din kropp. Så det är liksom att lära sig känna sin kropp, biofeedback kan man kalla det. Hur kan jag göra det här med minsta möjliga anspänning? Här är det liksom helt omöjligt för mig just nu. Ska vi se. Det blir så naturligt att jag går upp.
och ner långsamt. Varför man ska gå ner långsamt är för att man vill minimera dumpset i hästens rygg. Om ni försöker göra det här uppe så här rakt som vissa risker och tyvärr fortfarande lär ut, då blir det att man gör den här. Jag kan ju göra det, men jag är ju inte speciellt avspänd. Eller hur? Nej. Så det blir dagens liksom grej att tänka på. Det blir ganska många sessioner du får varje dag. Så det är både från sidan och framifrån att man kan göra det utan att gå av. Och alltid sakta. Så. Minsta motståndets slag är alltid det bästa. Långsamt, fokuserat, koordinerat. Lycka till! Tack!